Varför ska man inte missa er på framtidsdagen? Ja, vi har hela Sigtuna-boxen som koncept på grundskolan som helt stämmer med värdegrundsorden, och det är framtidskompetenser som vi ska tillsammans skapa. Nu kommer vi se hur vi jobbar med invånaren först, hur vi verkligen ser till att de får högre måluppfyllelse där de verkligen förstår sina lärprocesser. Vi jobbar med kvalitetssäkring och systematisk uppföljning. Ni kommer få se digitala verktyg så barnen kan göra och gå igenom lektionsgenomgångar hemma själv och för att kunna återgå och återkomma. Du kommer få se kompensatoriska verktyg för barn i behov av särskilt stöd som på olika sätt också mycket lättare och kan vara med på samma villkor som alla barn. Förskolan, de kommer visa hur de jobbar med kreativa återvinningsmaterial i sitt Reggio Emilia-koncept, det kreativa barnet. Kom till oss!